Nu ska vi titta på ett nytt lärarmaterial till Kabien. Det här är innehållsförteckningen till textboken och då kan jag välja att klicka in mig på någon text. Då får jag upp samma vy som eleverna har i sin textbok. Då kan jag välja att zooma in på en del av uppslaget och starta ljudfilen. Då kommer det bli som en karaokeversion, att man ser den del av texten som läses upp bli markerad i blått. Sen kan jag när som helst eh, pausa texten eller välja att spela upp en mening mitt i. Den kommer också sen automatiskt att växla till nästa sida med text om jag låter ljudfilen rulla. När jag är färdig med texten i textboken så kan jag växla över till övningsboken. Då kommer jag hamna på i samma delkapitel i övningsboken, zoomar in på en övning sätter igång ljudfilen. När det är dags för genomgång så kan jag enkelt ta genomgång tillsammans med eleverna och visa svaren direkt på tavlan. Jag kan växla tillbaka till övningsboken och gå igenom grammatiken som hör till kapitlet. Jag zoomar in på en del av sidan och klickar fram innehållet lite i taget eller i den ordningen jag själv vill. Jag kan också välja att klicka på den här pilen här på sidan där lärarmaterialet till kapitlet finns. Och så kan jag välja grammatikfilmer här och titta på en film om regelbunden perfekt om jag hellre vill det. Då kan jag förstås välja att titta med eller utan ljud om jag själv vill prata till filmen eller lyssna på det som är inspelat. På det här sättet så ger Lärarstöd plus många nya möjligheter att ha genomgångar och arbeta med boken tillsammans med eleverna. Om jag vill ha extra material kopplat till kapitlet så kan jag få fram lärarhandledningen och de kopieringsunderlagen som hör till delkapitlet direkt här på sidan och skriva ut dem. På så sätt ersätter Lärarstöd plus både lärarhandledningen och lärarens ljudfiler för allt material finns här tillsammans med textboken och övningsboken och även färdighetsproven.